Eu pensar. Acho que tem a ver. Good job. Stop. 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 Jag måste promota min nightclub, men nu gör jag så. Snopp. Freeway Fury. Den där. Parkour. Mario Kart Raymond. Va? Kolla den här. Stånd. Här var det så här. Det här var det. Det här måste testa. Det här måste vara det så här. Jag måste testa det här. Vad gör vi? Stopp. Friend Max. Stopp. Ta den här. Stopp. Och där. Team Purple. Stopp.
Team Barbie Roots. Stop. Welcome to Super Mario Kart! This is awesome! Welcome to Mario Kart! Det
Tre gånger cash på LP. Stopp. Stopp. Vad är det då? Jätt. Race, mera, race, och jag blir. I'm the greatest. Dwarf.
De ska hem nu. Högt pip. Då ska jag göra det. Jag ska komma hit. Sen ska jag lämna på pip. Planen kan man flyga runt i Passivon också. Om man vill flyga runt här och flyga runt en stund tre. Stopp. Laser versus laser versus laser. Nej. Inget sånt. Sent så. Fint heller. Sent heller. Sent heller. Då. Sent heller. Thank you.
Skalle på han var fina än den andra skalle på den andra. Jag brukar alltid köra bort den där skallen. Kör den där broren där den där skallen faller av. Okej. Ja, han blir. Tanto. Med allting. Varför det här så långsamt för? Långsam skit. Borde vara snabbare för någon polis. Borde vara snabbare. Alltid Phantom Ways och Rampag. Okej. Inget kul. Hello.
Du sånn. Right! Kikk her, Piffre. Good job. Så det var roligt att höra face to face mod. Måten med face to face mod för att få den. Kul så lugnt där. Kul så lugnt. Kul så lugnt. Kul så lugnt. Och alltid bussar. Ta bort den dödskallen här förut. Fyra här dödskallen här. Fick sån här. Hej då, sjunker jag bara. Skrapan. Fick sån här. Fick sån här. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Ta bort dödskallen. Det var stör. Så det var fult med dödskallen. Tycker jag. Ja, bättre, någonting bättre med dödskallen. Hej då! Sjönk i satt på fan. Den sjönk snabbt. Varför finns det en sån här raket? Oskuld kork. Idiotiskt att tillverka sån här. Hur fan är det inte för oss? Idiotiskt om det var sån här. Sjukt om det. Som alltid sagt. Utan vapen, inga krig. Utan vapen skulle det krigas. Folk skulle inte dö. Utan vapen skulle det krigas. Människor ska vara idiotiska. Tillverkarna sjuka grejer. Psyk. Det verkar vara psyk för fel. Det är äckligt. Det är äckligt alltså. Ohohoj! Stånda! Lumpan står. Kom på. Tokstånd!
Och jag vet inte vad jag leker för mycket. Stanna för den. Tillbaks. Jag åker den ölen ner. Ingen mer öl. No booze. Lyser man sakta, det här går alltså. Fort är de fader. Inte vill köra sådana hus då. Tanken på vad som händer, vad som händer där. Vill jag verkligen inte köra om det. Ja, dränker jag. Dränk skiten. Race for slut for video. Video for slut for slut. Video.
Molle! Stopp, stopp, mål. Stopp, mål, kut, mål. Mål, kjære, mål. Stänga den här videon här, videon här alltså. Så. Klimma hosta min iPad. En gång till lite. Två. Hej! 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 Fan är det? Med dig också. Kuka. Ni kan få se det också. Promoter mig. Säsongt har jag skickat. Bilar har fixat. Bara jobba hela tiden. Jobba hela tiden. Länge sedan jag spelade Rated Online. Rated Online. Alla mina rewards på Rated Online och något sådant. Stolla. Idag. In med gubben. In med gubbe. Kan du se? Törst. Samtidigt som jag tog upp den där Grand Launcher då fick jag received 2000 of good behavior. Oj, oj. Stopp. Stopp. Hallå, så kom oss. Okay, we need to do something big, something theatrical, something Vinewood, baby. We're promoting. Ja. Onda. År 2022 blev ett pissår, alltså. Krig och det här, alltså. Helt sjukt, alltså. Det var helt sjukt. Oj, fan, vilken fanskap. Psyk, fan, alltså. Varför ser man mig en gång igen?
Správa, boga. Stojí kde. We have world peace. Oh yeah. Stop it. Stop. Duktigt! Jag kan stryka mycket på klapparna. Smart, det där var. Smart då. Tvångstryka på klapparna så här. Bara ut. Klar. Piss fan, så var klar! Nu igen. Inte nu igen. Not good, my friend. Fan. Psalt, det kan vara. Psalt, allt. Kom här, jag trycker bara en sekund. Åh, herregud. Sant det är. Hoppar ut. Trycker för mycket på knapparna som vanligt. Så jag hoppar ut. Lövhåla. Åh, dum. Hårt igen. Oops, I'm not trying to copy. Player visit, visits. 115. Celebrity. Who's this here? Kom igen då, det ser jag fan! Ståndskapare. Alla. Stopp, vad heter det?
Gullig. Julia. Ashley är inte hon söt. Hon är söt. Ashley och hennes syster. Förlåt. Ashley. Annie Lööf! Annie Lööf! Åh, Annie Lööf älskling! Annie Lööf är så söt! Doktor Mona! Doktor Mona! Doktor Mona! Åh, Sara Silberg! Åh, babes! Babes alltså! Annie då! Okay, if we want to get the word out for this club, we're gonna have to do some flyering. Demo ramp. Flyg grejer. Jobbig mission det här är alltså. Jobbiga missions. Det tvångstrycka! Så får du emot! Satan vad du emot! Måste! Tvång! Tvångas! Tvång! Vad är det? Skriv. Hatar det. Golfing.
at me doing this point of it. Never get it. Never. Come here. Come here. Good. Perfect. Jag blev sugen på tårta. Hörde jag förut, hade en promoting kvar. En plats kvar, då råkar jag hoppa ut i röret. Tryckte för mycket knapparna, så råkar jag hoppa ut. Hade en sån här kvar. Så jag var arg på mig själv. Så jag var arg på mig själv. Tvångsgrejer. Hatar det här. Tvångsgrejer. Stängs av sig för den här.
Vol aim gran. Prima vivere. Bene, bene. Sono prima fare al bile. Le stagne di bile. Bile, prima fare al roof spoiler. C'è solo extra, un extra gear. Chiudi, extra gear. Stop. Chiudi, vita, white.